därför! Det var en vansinnigt farlig handling att starta portalen igen. Läste du inte mina varningar? Varning hit och dit. Hur vore det om du tackar mig för att jag räddade dig från vad som verkar vara... Jag vet inte, någon annan sorts konstig dimension. Tacka dig? Tror du jag tänker tacka dig för något du orsakade för 30 år sedan? Snabb fråga. Vad sjutton är det som pågår här? Det är helt otroligt. Du är författare till dagböckerna. Har du läst mina dagböcker? Jag har inte bara läst dem. Jag har levt dem. Lyssna, vi kan presentera oss senare. Men först, berätta Stan. Finns det någon annan som känner till portalen? Nej, bara vi. Och kanske hela regeringen också. Sprid er. Vi gör ingenting förrän vi hittat Stan Pines och ungarna. Okej, ta det lugnt. Det dröjer ett tag innan de hittar det här rummet. Vi får ligga lågt nu och komma på en plan. Missa inte Gravity Falls i mystisk oktober på Disney XD. Det finns